Hello, Mr. Fox, have a back for him, Mr. Back with us. Smahamba, hello, DJ, you must have a sneak house, to have a lot of ski, to have a more, you know, to be good. Jag ser bara en killar. Jag tänker mig antagligen ändå dö, så jag tar det lite snabbt. Vad har du fått av Länsstyrelsen nu? Det var min morse som skickade något. Hon skulle bara svara på några jobbintervjufrågor. Jag tänkte jättesnabbt. Egentligen skulle vi sitta och prata, men hon bara skrev med det. För hon är borta. Gudmanie, ja, ja. Gudmanie, ja. Vad fan gör du, eller? Nej, kom hit. Vi byter plats. Ja, okej, jag vet det. Jag såg en kille landa i huset. Så jag tror han såg solig squad. Om man gör det så är man antingen asbra eller som en dum i huvudet. Eller båda. Har du tagit 1000 här? Ja. Har du 1000 här? Nej. Jag tog vapen stack. Din mamma, ja. Vänta. Ja. Jag har en idé med Edvin. Är det du som slår så? Ja, jag ska vänta på att pusha in eller? Jag har en idé. Har du lås på det eller? Nej, men jag har en trapp. Oh my god. Det är ett skiftigt smart som fan. Du är säker på att man landar? Ja. Så du, vad gick jag? Nej, jag gick ut baksidan tror jag. Dörren är öppen och sånt. Dörren är öppen där. Dörren är öppen här. Var du som öppnade dörren? Ja. Yeah. Han är inte här uppe. Han har han... Tror du han drar till hemliga? Ja, jag ser honom då. Ja, jag ser också han. Jag kör skvallen så jävla dumma huvudet ändå. Gå då. Åh, oh, det snipade. Edvin, sluta! De är precis här, Åh, om jag hade haft en tjocka hade det varit mycket enklare. Alltså. Ja, jag ser honom. De är typ jätteduktiga på detta spelet. Jag är säkert på sidan nu. Det är Edvin, väl? Nej, det är inte jag. Edvin, inte så du? Nej. Ah, shit. Killa vägen. Sorry, Sam. Sorry, jag förkom. Du är en kanin. Han är bakom oss, tror jag. Ja. Ja, jag såg honom då. Han har tjocka. Akta, men varför har du gjort det här? Jag har inte gjort det. Jo, så. Akta, vänta. Åh, oh, jag ramlade, jag är död. Men inte där, oh my god. Jag kommer död. Ah, what? Var är han? Här är vi med, han är här, vi är röda. Gröna. Åh nej, vad har du skjutit in? Om alla vapen skjuts ut! Härligt Sam, här är teamet kommer! Kanater, akta kanater! Det är såna. Jag har shot cannon. Åh nej. Jag har inga material och inga kills. Jag kanske borde hjälpt dig mer. Hjälpt oss Sam, sätta en noscope på dig. Han hade bara en... Varför har du inte sälja ett pistol? Vad fan gjorde du? Nu ska jag loota här. Oh my god! Jag vet inte vad Melle tog vägen här. Man gömde sig om inte död. Ja, så. Han hade inga kills. Död. Sam. Med Edvin. Det. Var du från... Vadå? Nej, Edvin var på snipe. Nej. Ja, just det. Ni kan höra genom min skärm, bajs. Good man. Sam. Jag har 3 minuter. Jag vill inte jag sa. Kan jag få den? Jag räddar ditt liv, Melle. Du skulle låta dig dö. Alla, vi måste verkligen finna i cirkeln. Har du några kills, eller? Ja, jag har inga shotgun. Jag har inte ens en shotgun. Har du kills då? Nej. Men vi går inte i cirkeln innan vi... Jag vill att han skulle gå in i min spike-träp. Jag satt upp en fin spike-träp här borta. Så äcklig du är med.
Till fjärde bänken. Alltså jag måste alltid carry det, alltså. Jag förstår inte. Du har 3 kills, säger jag. Mellan vad är det också, noll? Alltså jag måste halvt carry det här. Men han får se hur sån ninja-klipp. Han kastar upp en impuls och försöker utgå på honom med semi. Så jag headshotade honom pam bara. Först med lite tur. Med lite tur, du, den lila lilla borta. Ja. Det var menat för dig, Melle. Det är det närmaste jag har till shotgun just nu. Sen, Melle, då kan du få de här som pris. Ew. Ew, 84 stycken. Ja, du vet. Nej, det är jul igen. Det är din spuat. Jag känner mig så mobbad för jag inte hundra shit. Men du behöver inte gå och tippa dem. Nej, jag får reloada. Alltså jag måste alltid karriera. Alltså du har sagt typ 5 gånger. Alltså jag måste alltid karriera. Det är någon inne i sjön, är det någon inne i fabrikerna? Inne i sjön? Jag förlåt. Det här inte flåter, så efter 6, 5, och jag är det. Där är droppet, du ska skjuta den en gång. Okej, det är på dörr. Vänta, är du vad du får snipe? Ser mig också. Ja, jag droppar. Vad är jag? Man, jag prickar honom. Åh, oh, fel då, han har också sniper. Jag kan inte bygga här. Jag med lite. Åh, what? Han träffar mig i foten. Den andra killen träffar mig i foten. Ja. Den där killen är helt sjuk med sniper. Vi blir brutalt slaktade just nu. De är helt sjuka med sniper, som jag visste. Äckligt. De är jättelåga. Åh, jag träffar mig igen! Åh! Inte heller. Jag vet inte var det som var sniper nu. Han är bakom container. Vänta! Stenen! Stenen 240! Stenen 240! Jag har lockat in! Ja. Edvin, stenen 240 och sniper. Okej, ser. Headshotta! Åh! Skybridge! Så är det, trillar ner. Nej, de hade... Nej, den ena han inte. jag slösa alla mina. Åh nej, de får inte hunnit heala båda. Nej, sagt inte det som jag knockar. Jag har ju kört på den. De skickar rockets mot oss från berget. Ja, så. Jag är ganska säker på att de har hunnit heala alla, Melle. Ja, det finns killar på berget också. Ja, då jag fick kill! Jag fick kill! Killar på berget. Det gillar jag inte. Åh, helna. Åh, så much loot. Nej, jag har inga mediums. Inga mediums, just saying. Oh, tack, Edvin. Alltså, vi kommer alltid att be om loot. Nej, men heavies. De har kommit ner. Vet du vad? De är nere nu. Så är de ju jättenärma, Edvin. Ja. Cause I don't want the world to see. Kolla, jag måste alltid carry här, eller? Så kan jag få minis. Nej, de är fortfarande kvar uppe. Åh, nej, inte den. Hallå, Melle, kom du får det här mini. Åh, de har rocket launcher, så det är så jävla djupa. Droppa, det kan du snipa där. Jag tror inte de var sniper. Nej, men om de hade... Jag tror inte de var sniper. Jag ser han där uppe. Träffa han en gång! Jo, de har vitt sniper. Nej, de är en hunting. Ett jägar... Ja, precis. Åh, jag träffade han med semi-auto. Åh, nice. Vi har inte materialklass upp där. Jag har 200 järn.
Nej, nu har de hoppat ner. Nej. Eller har de? En av dem kanske. Det tror jag de har sett mig. Ja, jag kommer med Sam. Vi uppehåller dem. Det är Edvin som snipar. Knock igen. Kommer Sam. Nej, det var tre stycken! Det var tre stycken! Det är en som spelar på mobil. Ah. Great. Skynda, skynda Mille, Mille. En av dem är knockad, den andra är skitlåg tror jag. Tror jag. Ja. Han trillar ner. Vi måste få min kill. Soja! Jag har 6 kills mitt nere i bussen. Varför måste jag... Nej, nej, nej. Nej, jag missar mitt kitet där inne. Vi har 2 mitt kitet där uppe. Jag vet inte vad som trillar ner tror jag. Åh, so much no! Nej, nej, Edvin, Edvin. Skit. Snälla, snälla, snälla. Yeah! Edvin, jag behöver... Fitta sniper. Ah, Rocket launcher är min förresten. Skit. Jag tar den. Skit vad jag är med. Okej, Edvin kan ta. Ja, för jag spelar faktiskt på konsol. Hallå, kom upp hit. Jag håller på att hyla. Alltså jag orkar inte. Det var en kille, han stod längst bak på kullen och typ gömde sig. De var jättedåliga men jag hade inget hopp. Ja, det finns med här, det finns med här. Det finns shield här också, shield här. Jag behöver... Har du för skjut nu på? Aha, safrist. Det är bara en noll kill. Jag behöver heavies, en noll. Har du material, Edvin? Kanske. Okej. Mellan du vet att ha alfa, mellan du vet att ha du döda. Ja. Han var fan skitdålig. Kolla fan, han märkte inte mig, utan det var en tredje som jag inte visste var där. De gör så 10 minuter efter. Du missade det. Nej, jag träffar. Ja, okej. Okay. Jag har en huvud. Vill du ha? Ja, tack. Ni måste vinna detta för mig, för jag har carryat er hela det här gamet. Alltså. Vi kommer inte vinna. Jag ska dö. Du får verkligen göra det. Det är fan jag gång. Du har 6 kills alltså. Fattar ni vilken prestation det är? Det är personer bakre också. Det... Hallå, har du launchpad? Nej, inget på FN. Okej, vi måste gå in i zonen, kom. Vi går bakom berget här. Jag skjuter för fan. Oj, ja. Men du behöver en medium bullet, behöver du medium? Hur mycket har du? 593. Okej, jag kan ta. Det är så sorgligt när man har carryat... Har du med? Jag äter med ett kit. Ja, jag råkar ta fall. Mellan, varför var du snabbare med att pusha? För helvete. Vi distraherade faktiskt. Men jag distraherade, vad gjorde du? Ja, du gjorde bra. Men Mellan får helvete skulle vara snabbare. Jag tror det här är bra, det här är inte ett bra ställe att pusha. Kom, vi går till... Var ska vi gå? Ska vi gå in i tiltet? Fuck detta, vi går upp här. Nej, vi går inte upp där. Det är Chaos Centrum. Nu går vi upp här. Går ändå upp där, okej då. Fan går du? Runt berget. Ska vi inte bygga bas? The sad life when you get... Hallå, kan jag få med? Ja, kom. Okej, du bygger där. The sad life when you carry your 2 squad members and then you get finished. Ja, jag har inga keys. Det är utanför zonen, det vet du va? Nej, det är vi inte alls om. Edvin, jag har rockets till dig. Varför sa du det innan? Jag ger mig. 2 stycken. Edvin, varför är ni så dåliga att jag alltid måste carrya? Edvin, du... Jag bara skojar. Ändå var du inte alls, det här skojar här. Det är vi mot 5 andra. En av dem blir knockad. Någon finisher tror jag. Nej, de finisher inte. Är det däremot tro med min metallsk? Och jag ser min för south.
Var? I en busk, eller... I basen här borta, eller de sprang vänster i alla fall. Man, jag råkar på Edvin. Nej, mitt träd är inte innanför. Annars hade jag lätt satt med det här trädet. Edvin ville sitta i trädet med mig. Det är ju det innanför, väl bara? Nej. Ja, vi bygger bas här. Ja, jag är inte innanför, faktiskt. Du måste representera. Nej, jag är inte heller innanför. Edvin, vi går och sätter oss i trädet här, på ett salv. Vänta, Mel, du vet när jag tog bort. Ja, vi sitter oss i källaren här, det är en jättebra idé. Vänta, Mel, Elin gömde vi rören där. Vänta, ta bort trappan där. Vänta, de har tagit bort rören, nej, de har tagit bort rören. Man kan gömma sig där. Varför slösa jag min metall? Det var väldigt tungt. Vänta, vi kan göra så här, Elin. Kom, in här. Super smart. Vi gör det. Vi hade en jättestor strid tillsammans mot så team. Det var vi mot dem. Vi hade källar allt på basen. Ja, så gick vi ner på en kulle för vi blev så pushade. Så sa vi så alla dansar så började vi så stå upp och ner så här man började dansa så va. Eller så här va. Ja, så de hittar oss. vi hade en sensor i bakgrunden. Så vi spammade i takt med den typ upp och ner för de kunde se oss. Och då, jag sa, vi dansade och så gjorde det. Och så här man bara, ja, och så sattade vi igång. Och bara, Hade vi mot fyra andra. Nej, vänta. De knockade, de är inte döda. Vi går och tar droppet där borta. De kommer vara här. Loot. De kommer vara nere i affären nästa. Vi kan sitta i affären källare. That's not obvious. Okej. Edvin här. När vi går upp på hustaket. Edvin, ja. Vi går upp på Clock Tower. Nej, ni kan inte gå. Vänta, jag kom på det nu. Varför är Johan stå? We gotta make bait them. Var är de? Där uppe är West. Berget där. De måste pusha oss. Hallå, varför pekar du där? Har du material? Nej, just det, du har inget. Kolla mig så. Det är vi mot de två. Oh. Och de behöver pusha oss. Ej, Sam. Ja, nu måste vi vinna detta. Alla har bara någon kill. Alla så skit vi kvar till. Ja, då kommer. Akta, han har bolt action. Han har ingen shield här framme. Varför träffar jag mig? De är ultra dåliga. Ja, jag vet. Alltså, det är som... Åh, nu. Åh, välkomna till Vicka en ally. Träffa, han är ingen sid! Vicky! Jadå! Åh, din monster! Jadå! Alltså jag fortfarande mer kill än det jag dugit mitten av mig. Jag har mer kill än det jag dugit mitten av mig. Åh, svin!